Bergen. Mot Lübbecke. Det är pojkar 16, grupp nummer 14. Och vi har Andrade kvar och Newton. En tröggrad, det händer mycket. Därefter kommer vi att ha ytterligare talarnas lag. Då är det flickor 16, grupp 8. De heter Sunnydale. Jag fattar inte hur många har de kommer ifrån, men det blir reda ut. Så får ni av. Och glöm inte att dricka vatten nu, det har vi sagt till er 100 gånger idag. Fortsätt med det, fortsätt dricka vatten, för det är riktigt varmt att det blåser lite i öken nu då. Se till nu så att det inte får dåligt eftermiddag. Så, kort namn med tur, du är från Sweden, Arnes från Sweden. 4X, Arnes in the lead, the boys 16 class. Thank you.
sjunkit i vägen lite grann. Leder med 13-5 mot Lugin. Whatever you want, and it's pretty decent prices also. Welcome to the food court.